hours for them to wait. That's still not. I'm so happy. About them, son. Oh. It's so. You get the poor thing, it's the hell of a time, and it's so faint. It's so beautiful, wonderful. It's so beautiful. Yeah, butter. She is very excited here, so I translate. She's very happy. She's just talking Swedish. Oh, jättefint. Jag vill bara ta upp henne egentligen, det, men det är bara för att jag vill titta på allt. Titta, nu blir jag. Hur? Hello? Ja. Åh! Så glad för att de blöjor. Så små. Vad är en sån, det är en ny barn också som ska sitta så på innan, va? Ja, jag tror jag ska lyfta upp. Jag vet, jag hade det här huvudet. Va? Jag vet. Kan man bara dra här eller ta så här kanske? Som de har gjort sig. Sista överraskningen till sist. Titta. Nej, först som titta.